Hej och välkomna till del 92. Jag har ju länge påstått att jag tror att Sverige är under belägring. Och det är många som undrar hur kan jag tro det och vad grundar jag den här teorin på? Och det här började i februari 2023 då jag kontaktade högkvarteret här i Stockholm på Östermalm, alltså högkvarteret till Försvarsmakten. Jag ville få veta om min pappa hade varit anställd inom Försvarsmakten. Och detta då för att jag trodde att någonting hörde ihop med Estonia-katastrofen och Försvarsmakten. Eller det gör det ju, eftersom det handlar om ett svenskt militärt fartyg. Men jag ville alltså veta om min pappa var anställd inom Försvarsmakten. Därför ringde jag då upp dem. Och det här har jag pratat om tidigare, att de sa att min far inte var anställd inom Försvarsmakten. Men i och med att jag då vet att det är mycket som är sekretessbelagt, så bad jag att få det skriftligt så att jag kunde överklaga det till förvaltningsdomstolen. Och det har jag pratat mycket om. Det handlar om allmänna handlingar och inte allmänna handlingar. Så det tänker jag inte tjata mer om nu. Men jag kan ju säga att högsta förvaltningsdomstolen la ju ner mitt ärende, såklart. Men då när jag kontaktade högkvarteret här i Stockholm, så passade jag på att fråga vem som var överbefälhavare för Sverige, alltså i februari 2023. Då berättade de att det fick inte de uppge för mig, utan jag var tvungen att kontakta Försvarsdepartementet. Och hör och häpna, Försvarsmakten, alltså högkvarteret, kopplade direkt över mig till Försvarsdepartementet. De hade alltså en direktlinje. Och på Försvarsdepartementet så bad de då att jag skulle mejla in min fråga. Vem är överbefälhavare för Sverige idag? Och det här var då i februari 2023. Det visade sig då att Försvarsdepartementet inte antagligen visste vem som var överbefälhavare, för de kunde aldrig svara på den frågan. Så i februari 2023 fick jag aldrig något svar vem som var överbefälhavare. Sen har jag berättat att jag har fått kontakt med en gruppchef inom sekretariatet på Utrikesdepartementet. Han skrev efter några veckor att överbefälhavaren i Sverige heter Mikael Bydén. Nu var det ju inte det jag frågade, utan jag frågade ju vem som var överbefälhavare. Men det kunde de då inte svara på. Då började jag tänka så här: nej, vi är nog under belägring. Och det här bygger jag då min teori på att USA har varit väldigt mycket i Sverige och hållit på med militära övningar. Och jag är ju 63 år. Det har aldrig tidigare hänt i min historia, i mitt liv så att säga, att vi har haft så mycket liksom amerikanare här med fina båtar och USS Kearsarge, eller vad hette den, som var i Stockholm förra sommaren. Det har varit mycket USA i Sverige under mitt senaste år i livet. Sen kom den här, som publicerades den 4 april 2023. Lag om ändring i lagen om operativt militärt stöd, utfärdat den 30 mars 2023. Alltså en månad efter det att jag pratade med Försvarsmakten. Och här är det då som jag tänker är sanningen i att Sverige är under belägring idag. Men vi vet, det är alltså inofficiellt ska jag säga. Vi vet inte om det än, men hemligt så är vi under belägring, tror jag. Och det är ju det här då som är väldigt intressant. Vi är ju inte med i NATO, låtsas vi, fast det har vi varit i alla år antar jag. Men det som är intressant för mig är det här då. Regeringen får för detta ändamål överlåta förvaltningsuppgifter till den som lämnar stödet. Och jag tror då att så småningom kommer det bli USA som lämnar stödet. Och det är USA då som får överta våra förvaltningsuppgifter. Och jag tror alltså att USA redan har redan har tagit över vissa delar av våra förvaltningsuppgifter. Bland annat då svenska försvarsmakten och svensk rättväsende. Och i samband med här så vill jag då påminna om att vi inte har någon inrikesminister i Sverige längre. Men vi har fått en civil försvarsminister som vi aldrig någonsin har haft tidigare. Det här hör ihop, anser jag.
det hör ihop att jag tror att Sverige styrs idag av en krigsdelegation. Och det vet ni att jag också har pratat om tidigare, och den jag vänder mig till idag, det är alltså talman Andreas Norlén. För jag tror att det är han som egentligen är chef över Sverige, så att säga. Jag tror inte att det är statsministern idag som är vår chef, utan att det är talman Andreas Norlén. Vi kan kolla på ett krigsdelegation, det har jag pratat om tidigare. Det är alltså talmannen och 50 riksdagsledamöter. Och om det är fara för krig, alltså att vi, det är inte krig men det är fara för krig, så fattar utrikesnämndens ledamöter tillsammans med statsministern beslut om att en krigsdelegation ska ersätta riksdagen. Och det tror jag då är redan är fattat, fast det är bara inofficiellt. Vi har inte fått ta del av det än, befolkningen så att säga. Och så tittar vi på här som är oerhört intressant då för mig. Jag säger ju att Estonia-katastrofen är ett aggressionsbrott, det vill säga en krigshandling. Och då gäller ju krigslagar. Krigslagar är en särskild uppsättning lagar som träder i kraft vid krigsfara. Alltså vid krig eller då krigsfara råder. Vanligen införs genom krigslagar särskilda bestämmelser för ett lands styrelseskick eller myndigheternas verksamhet. I synnerhet vad gäller militärens befogenheter. Det kan i vissa jurisdiktioner innebära att delar av statsapparaten ställs under militär kontroll. Samt tillfälliga straffskärpningar för vissa typer av brott som anses underminera ett lands försvarsförmåga. Krigslagar hör till nationell lagstiftning och ska inte förväxlas med krigets lagar som en del av folkrätten. Krigslagstiftning i Sverige. I Sverige finns en serie så kallade fullmaktslagar som regeringen kan besluta ska träda i kraft om riket hamnar i krig eller krigsfara. Alternativt träder de i kraft automatiskt vid högsta beredskap. Riksdagen, hör nu, riksdagen har inte rätt att motsätta sig i kraftträdandet av sådan lagstiftning men kan upphäva den i efterhand. Dessa lagar föreskriver omfattande förändringar av rätten att bland annat bedriva näringsverksamhet, utrikeshandel, fritt prissätta varor och tjänster samt ger utökad befogenheter till statsmakten att ta privat egendom i besittning. Utöver speciallagar som i sin helhet gäller endast vid krig eller krigsfara finns det även särskilda bestämmelser i ordinarie svensk lagstiftning som är tillämpbara under liknande krisförhållanden. Detta gäller exempelvis strafflagstiftningen. Fram till år 1972 tilläts utdömandet av dödsstraff i Sverige för vissa brott i krigstid, även om dödsstraffet avskaffats i fredstid redan 1921. Ni kanske minns att jag berättade att lagen, aggressionsbrottslagen, även den har förändrats. Och den betyder att det är bara de som har makten som kan dömas för aggressionsbrotten. Det vill säga den som har makten att kontrollera det som sker i en stat. Det vill säga det är inte en vanlig polis eller en åklagare som har den makten. Utan det är de människorna som har makten som kommer att dömas för aggressionsbrottet. Och då läser vi, i och med att vi vet att det handlar om försvarsmakten, så finns det ju också människor inom försvarsmakten som är de som har kontrollen över makten då tillsammans med bland annat statsministern i en stat. Och då läser vi om militär straffrätt. Militär straffrätt betecknar särskild lagstiftning och rättsförfarande för brott begångna av militär personal. I de länder där sådana brottsliga gärningar behandlas utanför den allmänna straffrätten. I vissa jurisdiktioner döms soldater och befäl inte heller i civila domstolar för brott begångna under militärtjänstgöring. Den militära straffrätten ska inte förväxlas med tillfälliga krigslagar som enbart tillämpas i krigssituation och främst behandlar statsapparatens funktioner. Så ni kan läsa vidare om det då, om både krigslagar och militär straffrätt för er som är intresserade av den biten. Och då tittar vi på det här med krigslagar igen. Var stod det där? Då står det så här.
Det kan i vissa jurisdiktioner innebära att delar av statsapparaten ställs under militär kontroll. Och det är det här då jag pratar om när jag säger att vi är under belägring. Det är alltså att militären kommer ta kontroll över Sverige. Och jag tror ju då att Sverige är en stat i förfall. Så vi behöver alltså hjälp utifrån för att ordna upp det här som pågår i Sverige idag. Och jag bygger då allting på svenska lagar. För egentligen är det de svenska lagarna som ska styra vårt samhälle. Och det gör de ju också. Men lagarna är ju väldigt konstiga. Men en del lagar är väldigt kloka. Och det är de nya lagarna vi ska titta på. Alltså lagarna som kommer från 2019, 2020, 2021, 2022, 2023. Det är de lagarna som är intressanta idag. Och här ser vi då en promemoria som utfärdades den 3 maj 2022. Förbättrade rättsliga förutsättningar för att ta emot militärt stöd från andra stater. Och allting har att göra med NATO. Och det jag har sagt under lång tid är att Estonia-katastrofen är en del av det som pågår i hela världen idag. Och det handlar alltså om NATO, EU och allt som vi ser om vi drar upp rullgardinen och orkar titta ut genom fönstret. Vad är det som pågår i världen idag? Och då är det så här att hux flux så ansökte Sverige den 18 maj 2022 om medlemskap i NATO. Och det här hände ju över en natt så att säga. Vi är ju då, vad kallas det för vad vi är nu då? Alliansfria eller, ja nu kommer jag inte ihåg ordet, men vi ska ju inte vara med i krig. Vi är ju inte något sånt land. Och då är det ju så att hux flux nu, och det här är ju samma sak, jag har ju levt i 63 år och det här har aldrig inträffat. Men under en natt så kom då Maggan och den här dalmasen på att nej, vi ska med i NATO. Och det är det här allt handlar om. Hur kom det sig att vi skulle med i NATO? Jag tror att det var från en söndag kväll till en måndag morgon som det beslutades. Och det är det här som då hör ihop med både Estonia-katastrofen, svensk styrelseskick och att vi är under belägring. Och det ni ska tänka på då, det är ju så här att vi har inte fått vara med. Vi får ju inte vara med i NATO. Trots att vi inte är med i NATO officiellt så har vi ändå rätten att lämna ifrån oss våra förvaltningsmyndigheter till ett annat NATO-stat. Det hör ni själva, det finns ingen logik i det. Vi är inte medlemmar i NATO, vi får ju inte bli medlemmar i NATO på grund av att vi inte är någon demokratisk rättsstat som vi alltså låtsas att vi är. Och det är det som på något sätt blir en komedi i hela den här fruktansvärda händelsen. Vi är inte med i NATO, men trots det ska vi överlämna våra förvaltningsmyndigheter till NATO. Och här kan vi se det här propositionen jag pratade om då, den tidigare bilden, alltså proposition 2023:74, Sveriges medlemskap i NATO. Här ska ni se det viktigaste, eller mycket av det viktigaste tycker jag då. I denna proposition föreslås att riksdagen dels ska godkänna Sveriges anslutning till Nordatlantiska fördraget, dels ska godkänna avtalet om status för Nordatlantiska fördragsorganisationen, nationella representanter och organisationens internationella personal. Det föreslås även att statusavtalet ska införlivas i svensk rätt, samt att regeringen ska bemyndigas att fatta beslut om att ta emot stöd i form av militära styrkor från NATO. Lagändringarna föreslås träda i kraft den dag som regeringen bestämmer. Nu är det ju inte regeringen som bestämmer om vi ska få gå med i NATO. Så att det här är vad Sverige ser, hur Sverige ser på det här. Men nu ser ju inte medlemsstaterna i NATO på samma sätt som Sverige. Men det är alltså det vi ska lyssna på här är då lagändringarna föreslås träda i kraft den dag som regeringen bestämmer. Så oavsett om vi är med i NATO eller inte så bestämmer då regeringen vilken dag förvaltningsmyndigheternas uppgifter ska överlämnas till annat NATO-stat. Och det är det vi då sitter och väntar på. Vilken dag blir det? Och så det vi ska fokusera oss på idag, eller nu, det är det här.
Totalförsvaret består av både civilt och militärt försvar. Vi har alltid haft ett militärt försvar och vi har alltid haft en försvarsminister. Nu hux flux har vi fått en civil försvarsminister. En ung pojke som heter Carl Oskar Bohlin. Han är alltså civil försvarsminister och det har vi aldrig tidigare haft. Men tidigare har vi haft en inrikesminister. Men den positionen försvann. Och det tror jag handlar då om att det inte, vi har ingen ansvarig svensk människa längre för inrikesaffärer. Utan det är de som har tagit över förvaltningsmyndigheterna som då är ansvarig för Sveriges inrike. Men vi har då en civil försvarsminister. Och det har ju med totalförsvaret att göra. Med totalförsvaret ska Sverige kunna förebygga och möta angrepp och andra allvarliga hot mot vår säkerhet under höjd beredskap och ytterst i krig. Riksdagen har beslutat om ett antal lagar som ska stärka landets totalförsvar under krig eller krigsfara, så kallade fullmaktslagar. Riksdagen har delegerat till regeringen att besluta om när fullmaktslagarna ska användas. Beslutet fattas genom att regeringen antar en förordning. Gemensamt för flera fullmaktslagar är att riksdagen ska pröva regeringens förordning för att den ska få fortsätta tillämpas. Om riksdagen inte godkänner den inom 2 månader så upphör den att gälla. Och här ser vi om igen då att det är alltså regeringen som ska fatta beslutet och gå ut med beslutet offentligt någon dag. Än har de inte gått ut offentligt utan det sitter vi alla och väntar på. När får vi veta det offentligt att vi är under belägring så att säga. Och då kommer ni ihåg vad jag pratat om tidigare. Att det finns saker som är offentliga, officiella. Och så finns det saker som är offentliga och inofficiella. Alltså det finns saker som är offentliga och officiella. De sakerna får vi veta om. Sen finns det saker som är offentliga och inofficiella. De sakerna får inte folket veta om för de är så att säga hemliga. Idag den 20 oktober 2023 så kommer Gardell ut så här. Gardell vill se krigslagar mot gängvåldet i Sverige. Och då menar jag att det här är för att börja visa oss att nu är det nära. Snart kommer regeringen offentligt gå ut med att militären har kopplats in för att hjälpa oss. Och då ska vi också veta att gängvåldet i Sverige, det är ju en form av fokusförflyttning tror jag. Det handlar självklart om gängvåldet ute i samhället men det handlar också om de kriminella inom Sveriges regering och riksdag. Det är ju också en form av gängkriminalitet. Så att jag tror att krigslagarna kommer väl främst då inom Sveriges riksdag och regering. Och sen gängvåldet kan man väl fixa med de normala lagarna så att säga. Jag menar då att krigslagar behöver ju inte användas mot narkotikabrott och bomber och granater om det inte är krigshandlingar. Utan det som jag pratar med krigslagar, det handlar om krigshandlingar. Till exempel aggressionsbrott som är en krigshandling. Så där måste vi också se skillnad på vanliga brottsliga gärningar och krigshandlingar. Det är 2 helt olika typer av kriminell verksamhet om man säger så. Och då tittar vi också vidare på Försvarsmakten. Igår gick de ut med det här. Fördjupat militärt samarbete med USA med ömsesidig vinst. Det betyder att vi är inte med i NATO men vi fördjupar samarbetet både med USA och Storbritannien. Och Finland och de här länderna som då är med i NATO. Men vi är ju faktiskt inte med i NATO. Så hur kommer det sig att vi fördjupar samarbetet utan att vara NATO-medlemmar? Och här, igår, kom då det här. Och då säger jag, äntligen. Jag har väntat i 3 decennier, alltså halva tiden på mitt liv. På att få frågan vad gäller min pappas död utredd i domstol. Eller tribunal, eller vad som helst. Men jag vill ha det utrett, alltså juridiskt. Och äntligen, igår kom det här då, från Försvarsmakten.
Försvarsmakten skickar personal till polismyndigheten. Äntligen. En samverkan officer från operationsledningen i högkvarteret. Det var högkvarteret jag pratade om som inte kunde uppge vad vår överbefälhavare hette. Eller vem, förlåt, vem han var. Det var alltså högkvarteret som inte kunde uppge vem som var överbefälhavare i Sverige. Och det här var i februari 2023. Men då skriver de, en samverkan officer från operationsledningen i högkvarteret är nu placerad vid polismyndigheten i Stockholm. Syftet är att vara en länk mellan myndigheterna och på så sätt säkerställa att polisen får bästa möjliga stöd utifrån rådande förutsättningar. Och så tittar vi då igen på krigslagarna och det som är mest betydelsefullt för mig. Om jag nu ska vara egoistisk och prata om Estonia-katastrofen, som då är det jag har bråkat om. Då står det så här. Vanligen införs genom krigslagar särskilda bestämmelser för ett lands styrelseskick eller myndigheters verksamhet. I synnerhet vad gäller militärens befogenhet. Det kan i vissa jurisdiktioner innebära att delar av statsapparaten ställs under militär kontroll. Och det är det här jag nu ser fram emot. Att delar av statsapparaten ställs under militär kontroll. Jag tror att den redan är ställd under militär kontroll. Men det har fortfarande inte kommit ut i offentligheten så att säga. Och jag tänker som så, för att det här inte ska bli för bråkigt i Sverige. Det ska inte spåra ut så att säga. Så måste det gå till i lugn och ro. Vi får inte bli allt för upprörda. Vi får inte bli liksom toka när vi inser att, att vi har blivit lurade på det här sättet under så otroligt många år. Alltså under generationer. Det måste gå lugnt och sansa till. Därav så påbörjas det här så att säga inte i offentligheten. Utan så att säga inofficiellt. Och när det är läge, alltså när militären har kommit hit och tagit in och vi... Den dagen vi kan säga så här, den dagen Sveriges befolkning känner åh, vad skönt att militären har tagit över, då kommer det komma ut offentligt. För då känner vi en lättnad över att vår regering får hjälp av militären att reda upp allting. Så tänker jag, vi är under belägring, de är redan här och hjälper oss men inte offentligt ännu. Utan det ska gå lugnt och sansa till. Och då måste de liksom bygga upp den militära delen inofficiellt innan det kommer ut officiellt till befolkningen. För det ska inte bli bråk utan det måste gå lugnt och sansa till när det här ska... När sanningarna som jag säger, när sanningarna om landet Sverige ska upp till ytan. Då måste det gå lugnt och sansa till. Det får inte bli våldsamheter. Inte mer våldsamheter än vad vi ser idag. Det är min förhoppning och det är min egen teori. Min teori är alltså att vi redan är under belägring men det är inte offentligt ännu. Ha nu en fin fredag så hörs vi vidare nästa vecka. Tack och hej!